Jones Fur. Och jag har varit med och lagat lite indismat. Grönsaksbullar med en kryddstark sås som är väldigt gott. Det var roligt att laga det. Det känns som det är nästan allt man kan tänka sig i bullarna. Det är morötter, potatis, blomkål, bönor. Jättegott. Det som de andra har lagat ser jättegott ut också. Det smakar gott tillsammans. Och det var roligt att lära känna de andra som jag har lagat mat med, som jag aldrig träffat för. Så det var en jättetrevlig kväll.